Så underbart att vara här. Fantastiskt att se så många människor. Vår titel på det vi ska prata om, sessionen, handlar om, eller den heter Öka din kreativitet genom självledarskap. Vi ska inte prata så mycket kreativitet egentligen. Det vi ska göra är att vi ska prata om hjärnan, för vi är supernördiga vad gäller vår hjärna. Och kreativiteten sitter framförallt uppe i våran frontallob där vi har vår kognitiva förmåga. Så vi ska framförallt prata om vår hjärna och framförallt den sociala hjärnan. Och neurovetenskapen pratar jättemycket. Det finns massor med olika aspekter på självledarskap som jag tänkte att du skulle få inleda med och prata om lite grann. Precis. Vad är självledarskap egentligen? Från mitt eller vårt perspektiv så handlar självledarskap om att leda sig själv, såklart. Och att leda sig själv, för att leda sig själv så behöver vi ju känna oss själva. Och för att känna oss själva, för att lära känna oss själva, för att öka vår självkännedom, så behöver vi kunna ta ett utanförperspektiv. Det bygger liksom på att vi kan kliva ur oss själva lite grann och titta på oss själva från ett annat perspektiv. För att se oss själva och våra reaktioner och hur våra känslor påverkar oss och sådär. Och det är ju inte alltid så lätt att göra det. Speciellt inte när man är mitt inne i en emotion. Så är det inte så enkelt. Men då tänker vi så här. Att vi har sett att ha lite kunskap om den sociala hjärnan. Att förstå vad det är som händer när vi får en stark känsloreaktion. Det hjälper oss faktiskt. Det kan öka vår förmåga att ta det där steget utanför oss själva. Och observera vad det är som händer. Så det tänkte vi prata om idag. Men jag tänker börja med att be er titta lite på den här bilden. Kika på den en stund och fundera, vad ser du för någonting? Vad föreställer den här bilden? Vad ser du för någonting i den här bilden? Ge det till oss så där direkt bara när du ser någonting. Dansare? Ja. Någon annan som ser någonting annat? Segelbåtar, absolut. Eld och vatten hörde jag också. Eld och vatten, precis. Dansare, segelbåtar, eld och vatten. Det är mycket man kan säga i den här bilden. Och varför vi visar den, det är för att visa på att det är precis så här vi fungerar alltid. När vi ser och upplever någonting som vi inte direkt förstår vad det är, så lägger vi liksom till själva så att det blir någonting förståeligt. Vi gillar att förstå och kunna liksom placera det vi ser och upplever. Sätta namn på det. Och gör vi inte det direkt så lägger hjärnan automatiskt till. Och det är för att vi söker trygghet. Ur ett neurovetenskapligt perspektiv så är det så här att hjärnan upplever allting som vi inte förstår och direkt. Upplever vi som ett potentiellt hot helt enkelt. Det är, om man föreställer sig att vi är ju ättlingar till de som levde för 40 000 år sedan. By the way, vår hjärna har inte utvecklat mycket de sista 40 000 åren. Utan den ser ungefär inte fysiskt likadan ut som den gjorde då. Så att allting som, om man tänker sig då, du var ute i skogen, det kommer ett vilt djur. Du måste liksom känna till, det finns en trygghet i att känna till din värld. Allt annat som är annorlunda kan vara ett hot för ditt liv. Och det är så vi liksom ser världen fortfarande, fast vi inte är grottmänniskor längre och lever på savannen. Så det som är okänt för oss kan vi uppleva som ett hot. Och det är någonting som sker helt automatiskt, det är ingenting vi kan påverka. Det sker genom hormon och signalsubstanser i vår hjärna som säger att nu här finns här ett hot. Gör dig beredd, fight or flight för att rädda ditt liv. Och det är precis de människorna som var de mest sensitiva, som var de hypersensitiva. Det är de människorna som överlevde som vi är ättlingar till. Så vår hjärna funkar på det viset för det har hjälpt oss att överleva. Det här skulle kunna vara vem som helst av oss. Vi har alla varit så här små. Och vi var ju helt beroende av att det fanns någon som tog hand om oss, eller hur? Vi hade inte varit här någon av oss idag om inte hade funnits någon som faktiskt fanns där för oss när vi var ledsna.
Och vi grät av en hel massa olika anledningar. Vi grät för vi var hungriga, vi grät för vi var törstiga. Vi grät för att vi var kalla, vi grät när vi var blöta. Och det fanns hela tiden någon som var beredd att ta hand om oss. Som faktiskt upplevde social smärta när de var separerade från oss och när de hörde oss gråta. Så de var där. Vi grät också av en annan orsak och det har man sett jättetydligt nu att vi grät när vi var separerade från vår, vad heter caretaker på svenska? Vår vårdare eller den personen som var nära oss. Det skapade en social smärta i oss när vi var så här små. När vi var kända oss, upplevde oss separerade. Och det är en sån otroligt starkt behov att vara i kontakt, att ha andra människor omkring oss, att vara inneslutna i en grupp och vara nära någon människa. För att det väcker, om vi inte har det så väcker det vår rädsla för att vi faktiskt inte ska överleva. Och det behovet av att existera liksom i en kontext, att ha andra människor omkring oss, det är så starkt och det finns liksom i oss hela livet. Det släpper inte den dagen vi kan hitta vår egen föda och hitta våra egna kläder och hålla oss varma med. Utan det där behovet, det finns med oss precis hela livet. Som tur är, evolutionen har ju också gett oss ett belöningssystem. Det där systemet som väcker lust och glädje och allt vad det är. Och det är de här två systemen, hot och belöningssystemet i hjärnan, som gör att vi faktiskt letar efter och hittar sätt att öka vår välbefinnande och vår överlevnad. Och vår förmåga att tänka socialt, det vill säga att tänka på oss själv i relation till andra människor, det är så fundamentalt viktigt för vår överlevnad att evolutionen har gett oss någonting som vi skulle kunna kalla vår sociala hjärna. Det vill säga ett nätverk av neuroner som liksom, där vi hanterar det som vi skulle kunna kalla vårt sociala liv. Det är främst i prefrontala loben och så i mittersta delen av den och längs den inre mittre delen av huvudet, det limbiska systemet. Och det är så otroligt viktigt så att säga, så att det har utvecklats kanske, som jag sa innan, inte så mycket de sista 40 000 åren, men redan då var det ju viktigt. Vi har bland annat utvecklat i det här systemet en litet nätverk som sitter strax innanför, ovanför och innanför det högra örat, där vi processar tankar om oss, om våra egna tankar och andras tankar i samma lilla nätverk. Man har sett däremot att social smärta, det vill säga det vi upplever när vi får ett hotpåslag, rent socialt hotpåslag, det processas i exakt samma nätverk i vår hjärna som fysisk smärta. Och det där är ju så fantastiskt, för nu kan man ju undersöka hjärnan på ett helt annat sätt än man kunde bara för 20-25 år sedan. För man skannar liksom hjärnan samtidigt som människor har en social upplevelse, så kan man skanna hjärnan och se var är det någonstans det händer grejer. Och då har man sett att fysisk smärta och social smärta processas i exakt samma ställe i hjärnan. Man har till och med, alltså det, jag tycker det är så fantastiskt, för det visar på att den är lika verklig. Gör det ont av ett socialt skäl så är det lika verkligt som en fysisk smärta. Man har till och med visat att det hjälper att ta en Ipren. Alltså har du social smärta så står du inte ut, släng i dig två Ipren. Det kanske inte tar bort helt. Men det hjälper. Det faktiskt hjälper på samma sätt som vi kan ta en Ipren för fysisk smärta. Man skulle kunna säga då, man skulle kunna tänka att den sociala smärtan är det som hindrar oss att uppleva ett välbefinnande. Och samtidigt är det så att den sociala smärtan i kombination med vår förmåga att också känna lust och glädje och nyfikenhet och allt det där som vi upplever som någonting positivt. Det är liksom de två, smärta och glädje, som har motiverat oss att utveckla ett gemensamt språk. Att leka, arbeta, vara kreativa, jobba tillsammans. Så
Det är ju precis som det ska vara. Sen är det ju så här att när vi blir socialt triggade, liksom när hotresponsen går igång, och det är ju då adrenalin och kortisol som skjuter i höjden i hjärnan på oss. När vi blir det, då sjunker vårt IQ rätt så drastiskt. Vi får liksom inte samma tillgång till den här prefrontala hjärnloben som Roger nämnde. För då är det amygdala, den gamla reptilhjärnan som sitter här bak i huvudet, som tar över. Av naturliga skäl. För hot, okej, okay, då måste jag förbereda mig. Fight or flight. Kropp, alltså, blodtrycket går upp, pulsen ökar. Vi får liksom energi till våra muskler för vi ska kunna fightas. Och detta händer även vid ett socialt hot. Fattar ni, så knasigt? Men det är liksom, hjärnan kan inte riktigt skilja på om det är ett fysiskt hot eller ett socialt hot. För det handlar om överlevnad. Så det som händer då är ju att vi får inte samma tillgång till vårt tänkande. Vi faktiskt tappar jättemycket av vår kreativa förmåga. Vi blir inte lika kreativa. Vi kan inte tänka, vi kan inte liksom den intellektuella förmågan går ner helt enkelt. Och då tänker jag så här att vi kan ju inte göra så mycket åt det. Hotresponsen är, som jag sa innan, den är ju automatisk. Vi kan liksom inte säga okej, okay, idag ska jag inte uppleva några hot. Jag tror jag ska chilla idag och ha det skönt. Det går inte, utan då, det sker per automatik. Det enda vi kan göra, det är ju att lära oss att förstå vad det är som händer. Att lära oss att förstå hur det påverkar mig, det som händer. Det vill säga att ta liksom ett steg tillbaka, titta på oss själva. Det är det här jag pratade om inledningsvis. Att utöva ett självledarskap. Att ta ett steg tillbaka, att studera det som händer. Även om vi är i en hotrespons så kan vi liksom välja att säga, aha, vad är det som händer här nu då? Och då upplever vi att ha lite kunskap om den sociala hjärnan. Att få det normaliserat, tänker jag, det som händer. Att inte döma oss själva för att vi blir arga eller ledsna eller rädda eller vad det nu är. Utan att faktiskt normalisera det och förstå att det här är känslor som är helt normala. Det är ingenting jag kan välja bort. Det påverkar mig, och hur ska jag hantera dem? Så att ta det där steget tillbaka och observera. Om man kan jobba med det, så kan man få en större tillgång till sin kreativitet. För det finns ju olika sätt vi kan reglera de där känslorna. När vi har nu stoppat upp i livet liksom, tagit ett steg tillbaka och sett oj, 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 nu händer det grejer. Ja, då har man forskat på det. Vad kan vi göra för att reglera känslor, för att sänka hotresponsen i hjärnan? Vad kan vi göra för att få adrenalin och kortisol och liksom och lägga sig lite? För sänka puls och blodtryck och så, och få tillgång till prefrontalloben igen. Jo, då finns det olika sätt man kan göra. Ett sätt som jag tänker och tror att ni alla gör utan att ska tänka på det. Det sker liksom per automatik. När vi är triggade, så ta ett djupt andetag. Det gör att vi förändrar kemin i hjärnan. Adrenalinet sjunker lite grann. Kortisolet sjunker lite grann. Ta ett djupt andetag till. Och så sjunker det ytterligare. Så det är ett sätt faktiskt att reglera. Och som sagt, jag tror att vi gör många av oss per automatik. Ett annat sätt man har sett att det också funkar rätt så väl. Som jag tror, jag är själv rätt dålig på det. Och jag tror att det är många som är det. Och det är att sätta en etikett på känslan. Att sätta ett namn på känslan. För oss själva och för andra. Så just nu känner jag mig, men jag känner det pågår grejer här. Jag är faktiskt, jag är nog arg. Det är det jag är. Jag är arg. Bara genom att du gör det, att du identifierar känslan och sätter ett namn på det, så sjunker också hotresponsen i din hjärna. Och kan du göra det liksom öppet så för dina arbetskamrater, så sjunker också hotresponsen i din hjärna. Och det man har sett där som jag tycker är superspännande. Om vi ska prata om samverkan och samarbete. Och hitta sätt att jobba bättre tillsammans. Det är att om vi är en grupp som arbetar tillsammans. Vi säger att jag får en hotrespons. Jag blir jätterädd. Och så försöker jag sopa det under mattan. För jag tycker det är så pinsamt att prata om mina känslor inför mina arbetskamrater. Så jag sopar det under mattan. Och det gör jag ju för att jag är rädd att jag ska kanske bli
exkluderad eller de ska tycka illa om mig och sådär. Så, där. Så att det är ju egentligen också en drivkraft att få vara med som gör att vi kanske inte alltid är så ärliga om våra känslor. Men om jag gör det, då fortsätter mitt blodtryck att vara högt, pumpa på, adrenalinet pumpa på, kortisolet pumpa på. Och det som händer, som man har sett i undersökning efter undersökning, som är så spännande, är att alla ni andra som är med i den här gruppen där jag är med, ert blodtryck går också upp. Och det är faktiskt så att det går upp ännu mer. För att jag inte har berättat. För vi är, eftersom det sociala är så viktigt för oss, så läser vi av varandras minspel och kroppsspråk hela tiden. Vad händer hos den där människan? Är det någonting som händer där som kommer påverka mig? Så vi är fantastiskt duktiga på att läsa av varandra. Så står jag här och är jättefrustrerad, så ser ni det. Men ni vet inte vad det handlar om. Så då blir det ett hot för er också. Vilket gör att alla i hela gruppen, om vi inte pratar om våra känslor, så kommer alla i hela gruppen sitta med ett hotpåslag och faktiskt förlora förmåga att använda prefrontala pannloben. Alla sitter med liksom ett amygdala som är aktiv som tusan. Och hur bra kan vi samarbeta då? Så jag tänker det vi kan lära oss av det är att vi faktiskt börjar prata om våra känslor. Så det var ett sätt att reglera det, både för mig själv och för andra. Det finns ytterligare ett sätt som man har pratat om som är väldigt effektivt när det gäller att reglera våra känslor. Och det är att vi tar det där steget tillbaka och omvärderar det som utlöste känslan. Att kika, vad var det som hände egentligen? Finns det någon orsak att känna rädsla eller ilska eller vad det är nu här? Ett litet exempel kan jag ge när jag var sådär 10, 11, 12 år kanske. Så kom jag hem från skolan och så hade jag haft matteprov. Och på den tiden så hade man alltid 12 möjliga rätt. Och jag kom hem och hade 11 rätt. Och så säger jag till min pappa frågar mig direkt, vad gick det på matteprovet? Och så säger jag, jag hade 11. Varför hade du inte 12? Säger han. Och jag tyckte det var jättejobbigt liksom, att jag var rätt nöjd med 11. Och så när han frågade mig om jag hade när han frågade mig och jag sen sa att jag inte hade alla rätt liksom, så var det han såg. Och i den stunden så blev jag jätteledsen och rädd för att han inte skulle tycka att jag var okej. Och jag, man kan tycka det är en liten grej, men jag bestämde mig för att jag måste ha full pott alltid. För att jag ska bli omtyckt av min pappa. Så jag levde i många år och kämpade som ett djur och hade full pott för det mesta. För att det liksom, det drev mig, rädslan för att inte ha full pott. Sen har jag pratat med min pappa om det i efterhand och säger, men herregud, det menar jag ju inte. Så vikten av, bara en liten bild, av vikten av att faktiskt ta den här pausen, vad var det egentligen som hände? Det som sades, vad menar den här personen egentligen? Har jag tolkat det på rätt sätt? Eller har jag gjort en misstolkning som väcker känslor som är helt onödiga i sammanhanget? Det är också jätteviktigt. Och där handlar det ju igen om kommunikation. Och kan vi lära oss som sagt att hantera det här på ett bra sätt, så får vi tillgång. Och det är det som är hela nyckeln liksom, i det här sammanhanget. Kan vi utöva självledarskap så får vi tillgång till vår prefrontala pannlob och faktiskt också tillgång till mycket mer av vår kreativitet. Det finns en, eller fanns kanske, jag vet inte om han lever än, fortfarande menar jag, en amerikansk psykolog och författare som heter Rollo May. Han har sagt vid något tillfälle som jag tycker är så mitt i prick, freedom is the ability to take a pause between stimulus and response. Det är exakt det som jag har pratat om här. Och det såg han väldigt tidigt. Att det är där självledarskapet ligger. Förmågan att ta den där pausen. Och välja. Istället för att vara i en reaktion. Hot, reaktion. Alltså som vi gjorde kanske. När vi var caveman. Och som många djur gör. Hot, reaktion. Men vi har faktiskt förmåga som människor. Att koppla in den kognitiva bromsen. Som sitter här. Och tänka efter, hur vill jag respondera på detta? Det finns en fantastisk modell tycker jag, eller tycker vi,
Som flera av er kanske har hört talas om, för att den har blivit mer och mer förekommande. Jag vet att det har varit föreläsningar här tidigare där man har snuddat vid den. Den kallas för SCARF. Kommer från en man som heter David Rock. Han leder något som heter Neuro Leadership Institute i USA. Och han har forskat massvis med år på vår hjärna och framförallt vår sociala hjärna. Och när han har tittat då på människor, när vi är i samspel med varandra, när vi samarbetar och så vidare, så har han kunnat utkristallisera vad han kallar för 5 stycken upplevelseområden. Som är då status, nu drar han på engelska för status, certainty, autonomy, relatedness och fairness. Och de här påverkar då om vi går in i ett hotläge eller i ett belöningsläge kan man säga. Så han har sett tydliga områden där man kan också jobba med sig själv. Så att tittar man utifrån de här upplevelseområdena. Så jag tycker det är ett fantastiskt verktyg att reflektera över sig själv. Men man kan också reflektera över sitt team, sin organisation, de strukturer man har, de processer man har, sin kultur. Och titta på om har man ett system, har man en kultur eller har man ett beteende. Eller en situation som utlöser eller potentiellt triggar igång ett hotsystem hos människor. Eller som triggar igång ett belöningssystem. Och naturligtvis så vill man då att belöningssystemet ska vara igång. För det är då man har också kontakt med sin kognitiva förmåga, sin kreativitet och så vidare. Ni kommer få reflektera om en liten stund utifrån den här modellen också. Så jag tänkte bara dra kort varje upplevelseområde. Så att ni får en liten bakgrund till det. Men jag kan rekommendera att fördjupa er i modellen längre fram. Status är ett upplevelseområde. Och det handlar ju framförallt om att känna sig värdefull. Alltså värdet som man känner som människa. I relation till sina medarbetare, i sammanhang och så vidare. Och känner man inte att man har ett värde, så går den status ner. Och då ökar också potentialen att ens hotsystem går igång. Det man kan säga om alla de här 5 upplevelseområdena är att de kan se olika ut hos olika individer. Jag själv till exempel, autonomy är någonting som jag vet att jag kan trigga igång mitt hotsystem ganska snabbt. Jag hatar att bli detaljstyrd till exempel. Så att direkt någon är inne och försöker styra mig och upplever att jag inte har ett handlingsutrymme, kunna göra egna val och så vidare. Så ja, alla möjliga olika slags känslor kommer igång hos mig. Har du något annat exempel kring vad som kan utlösa hot eller belöning? Det kan vara allt från, beroende på hur känslig man är, så kan det vara, är man väldigt känslig just i detta område, så kan det vara en sån liten sak som att du sitter kring ett bord, du har ett möte, och så märker du att ledaren för mötet ser alla andra i ögonen, men när han kommer, eller han eller hon kommer till dig, så plötsligt så hoppar han över och så går han till nästa. Alltså det kan vara en sån liten sak som att inte bli sedd i ett sammanhang. För någon kan det vara en sån liten sak. Och för andra så krävs det liksom mer för att hotsystemet ska gå igång. Men det handlar ju om att om vi blir mindre värdefulla i en grupp. Jag menar för 40 000 år sedan så var det de som blev utkastade till vargarna. Alltså, så det är, man kan ju koppla det till hur det var för länge sedan. C1 står för certainty eller uncertainty på svenska. Så brukar vi säga förutsägbarhet. Och det handlar om att ha kontroll egentligen, att veta vad som ska hända. Vi har en jättestark drivkraft i oss att veta vad som ska hända. Och här handlar det om sånt som vi inte kan påverka själva, utan det handlar egentligen om saker som vi inte har makt över. Och att där kan då ett hotpåslag gå igång. Jag tänker på världen vi lever i idag med den snabba förändringstakt. Att vi har ökade situationer upplever jag. Där vi inte har full koll på saker. Det kan vara organisationsförändringar som jag upplever i princip sker på regelbunden basis idag. Hur kan vi stötta människor och oss själva i de situationerna? Ett sätt kan ju vara att vi tydliggör för varandra att ja, men vi vet inte allt. Och bara att uttala det kan sänka ett hotpåslag i sig. Annat exempel? Eller ska vi hoppa vidare? Ja. Här är då min favorit då. Självstyre, autonomy. Och det handlar precis som jag sa. Att man upplever att man har kontroll över att man har möjlighet att göra val. Kunna vara med och styra själv. Att man har ett handlingsutrymme. Och har man inte det då så kan hotsystemet triggas igång. Vet du, har ett, tycker jag, jättefint exempel du brukar dra. Så jag tycker du ska dela det. Jag gör det jättegärna.
Jag är mormor. Jag har ett litet barnbarn som heter Ebbe. Och han är idag 7 år. Men när det här hände så var han 5. Ebbes mormor är vegetarian. Ebbe hatar grönsaker. Så när Ebbe var och hälsade på en gång så hade jag då kokt broccoli. Och det var kanske inte så omtänksamt. Men jag hade gjort det i alla fall. Och så tänkte jag, hur ska jag nu få Ebbe att äta broccoli? Inte genom att fråga om han vill ha, tänker jag. För då väljer han ju såklart att han inte vill ha. Så jag sa istället så här, Ebbe, vill du ha 1 eller 2 broccoli? Tänkte jag, då ger jag honom lite självstyre där. Och då säger Ebbe, ah, jag vill ha 1. Och han åt den. Och yes, tänkte jag, han åt broccolin. Sen lite senare, samma eftermiddag, så säger Ebbe, ska vi läsa? Ja. Vi slår oss ner i soffan framför brasan och korgen med alla böckerna. Och gosar in oss där i hörnan. Och ska till att läsa. Så säger Ebbe, du mormor, vad tycker du? Ska vi läsa 5 eller 6 böcker? 6, sa mormor. Så det blev en lång stund i soffan. Han snappade den direkt liksom. Det fjärde upplevelseområdet pratar man om att, eller David Rock som har gjort den här modellen pratar om att det är, som man uppfattar, det starkaste området. Och att det här området kan kompensera många av de andra områdena. Så känner man en stark samhörighet så kanske man också kan hantera oförutsägbarhet till exempel. Eller att man inte upplever samma status som en annan person i sig. Men just det här du pratade om, alltså driften av att känna tillhörighet till en grupp, till andra människor, är extremt starkt hos oss som människor. Så att det här upplevelseområdet kan direkt, man känner på något sätt att man är utanför. Vi har till och med olika delar av hjärnan. Man kallar det för inbound och outbound. Alltså de människor som vi känner oss nära, så är det en del i hjärnan där som processar. Och om det är människor vi inte känner igen så är det faktiskt en annan del av hjärnan. Så att det är separerat i sig. Något annat tillägg. Sista delen. Rättvisa då. Fairness. Också någonting som har stor påverkan på oss som människor. Att uppleva. Alltså upplevelsen av att någonting är rättvist. Sen kan det vara väldigt subjektiv. Rättvisa kan betyda olika saker för oss. Men just känslan av att, eller upplevelsen av att behandlas rättvist. Är jättestarkt. Det finns forskning där man har utsatt människor för att man ska göra ett arbete. Man är 2 stycken. Det finns 10 000 om det är dollar och så vidare. Eller kronor, det har jag inte koll på. Men man ska utföra ett arbete och man erbjuds att få 2 000. Och den andra personen då att den ska få 8 000. Det är informationen man får. Den stora majoriteten väljer att tacka nej. Man tackar nej till 2 000. För det är inte okej att den andra får 8 000. Så man tar hellre 0 än 2 000 i de lägena. Så det visar på hur starkt rättviseperspektivet är hos oss människor i sig. Något exempel? Mer tycker jag är spännande att man har sett att rättvisa, eller rätt sagt orättvisa, processas i samma del av hjärnan som avsky. Så starkt är det faktiskt. Mm. Men det som du säger, det är relativt också vad man ser som rättvist och orättvist. Mm. Men status, certainty, autonomy, relatedness, fairness bildar då SCARF-modellen. Och status handlar då om att vårt värde. Förutsägbarhet handlar om kontroll över vad kommer ske i framtiden. Att veta vad som sker. Självstyra, att ha kontroll för att kunna göra egna val. Påverka sin situation. Samhörighet, vikten av att ha människor runt omkring oss. Och rättvisa, att vi blir rättvist behandlade. Nu ska ni få jobba lite. Och framförallt först individuellt. Så jag skulle vilja att jag tar 5 minuter någonting sånt. Och fundera över en situation där du upplevde ett hot. Och då kan du ta hjälp av SCARFen och fundera på om det är ett statusperspektiv. Om det är oförutsägbarhet, om det är självstyrelseperspektiv, om det är samhörighet eller om det är rättvisa. Så ni kan använda det som en utgångsmodell. Och vad hände? Vad kände du? Vad tänkte du? Och vad gjorde du i den situationen? Och sen fundera på hur påverkade din kreativa förmåga?
Och sen i slutet fundera på, hade jag kunnat gjort på något annat sätt? Hade jag kunnat betett mig på något annat sätt? Och så vidare. Så, jag hör att det börjar puttra här. Och det betyder, tror jag, att människor är redo att prata med varandra. Och det är just tanken att utifrån den individuella reflektionen så är tanken att ni ska få fånga tag i en annan person. Dela med er, men jag tänker också ge då ett alternativ. Jobba med upplevelseområdet autonomi, självstyre. Och för att kanske undvika ett hotpåslag. Man kanske har jobbat och reflekterat kring någonting som man, det känns kanske lite otäckt att dela med sig av. Vill man dela med sig av det sociala hot man har upplevt och dela den processen, så gör man det. Annars så kan man också dela tankar, reflektioner kring det man har hört hittills. Så det finns en valmöjlighet. Antingen så delar man utifrån det ni har reflekterat kring, det sociala hotet, eller reflektioner kring vad ni har hört om sociala hjärnan och scarfmodellen. Så, avslutningsvis så skulle vi vilja dela med oss av lite tips kring hur ni kan använda scarfmodellen. Jag tänkte att Eva skulle få ge det första tipset. Och då tänker jag så här att det hjälper kanske inte lika mycket om en i en organisation vet om detta, eller två eller tre, utan att skapa en medvetenhet som en kunskap om scarfmodellen, om den sociala hjärnan, öka medvetenheten i hela organisationen är ju fantastiskt om man kan göra det. Man får också då, genom detta så får man ett gemensamt språk. Alla vet vad vi pratar om när vi pratar om ett hot. Att det inte handlar om en terroristattack, utan det kan handla om att man blir detaljstyrd till exempel. Så vad är hot och vad är belöning? Och att få ett gemensamt språk, det tror vi är jätteviktigt. Jag tänker också på att normalisera att prata om känslor. Att man förstår vikten av att prata om känslor. Att man kan också, om alla har kunskapen och vetskapen, så kan man normalisera också att det är faktiskt helt okej att dela med sig av känslor, om man förstår att effekten av att göra det är viktig. Mm. Ett annat tips är att man kan använda scarfen som ett analysverktyg, eller observationsverktyg kan man kalla det för. Att titta på sina nuvarande strukturer, sin kultur, hur man jobbar och så vidare. Hur man kommunicerar och titta på i relation till, om man då upplever att det potentiellt kan utlösa hotpåslag hos medarbetare eller i organisationen, respektive om man har kommunikation, kultur etc. etc. som kan bidra till att belöning hos medarbetare triggar igång. Och på så sätt då få kontakt med den fulla kognitiva förmågan hos människor. Kreativitet, intelligens och så vidare. Så vidare. Så ett analysverktyg, observationsverktyg. Absolut. En annan sak att tänka på är ju också att, jag menar, vi är inne i en tid och allting är i konstant och accelererande förändring. Och att skapa förståelse då för vad det gör med oss människor, med tanke på det vi berättade inledningsvis. Så att ha med sig tankarna om och kunskapen om scarfmodellen, hur den påverkar oss i allt förändringsarbete. Och det handlar ju om på individnivå, på gruppnivå, på organisationsnivå, att ha förståelse för vad det gör med människor att vara i konstant förändring och att använda sig då av olika belönande processer för att lugna våra hjärnor lite. Mm. Supermycket tack för idag. Det har varit fantastiskt roligt att få vara här och höra er i era reflektioner, höra basset och tack för alla frågor som kommer.